det var My Persson här igen. Nu står jag utanför Student Lounge. Först skulle jag bara berätta att det blivit lite ändringar i schemat. Så att Pingis Hadenius, som vi egentligen skulle haft på besök i studion nu, kommer först senare i eftermiddag. Så vi behöver ursäkt för det, men det ser vi fram emot. Som sagt, nu är vi utanför Student Lounge och vi ska försöka få tag i någon att prata lite mer om vad det är som försiggår här inne. Vi ser att det är väldigt mycket ballonger och spel och annat kul. Vi kanske kan få en liten kamera, en liten inblick här på hur det ser ut. Som vi ser, vi har sockervaddsmaskin, vi har popcornmaskin, vi har, vad kallas det här, floorboard. Pågår någon tävling här borta, folk verkar vara väldigt upptagna och inne i det. Det är svårt att hitta någon att prata med, de är helt inne i den här tävlingen. Vi ser också Gant, där borta är en Gant. Podium, det verkar som att det är någon slags fotobås eller någon slags fotograferings... Studio, ska vi gå dit och titta? Det gör vi. Kom. Här, vad är det som pågår här med Gant? Ja, där är du igen, Isabel. Vad trevligt. Är det en fototävling? Hur deltar man i en fototävling? Handlar det om att vara snygg? Alltså, så, hur går det till? Ställer man sig framför och så fotar den och sen så skriver man in till mail och så skickar de iväg boomerangen så man kan instagramma den. Och sen lyser maskinen om man vinner. Yes! Jättekul. Och du jobbar här som host? Ja, det stämmer. Och vad är det som pågår här? Kan du berätta lite vad det är som pågår här? Du menar, jag jobbar ju då inte i det här rummet som host, utan jag är här och dricker läsken. Du är här och dricker läsken. Men då är det ju kul, för du besöker det här. Vad har du fått göra här inne? Jag kom nyss hit, men jag har varit med i en tävling här, klocktävlingen. Vad gjorde man i den tävlingen? Man räknar till 60 och så tajmar de då och ser hur nära man kommer. Så att de säger, förstår du vad jag menar? Alltså hur, om man är bra på att räkna? Ja, men precis. Man ska tajma då hur man ska räkna till 60 för sig själv då, står om i klockan och så ska man se, komma så nära de riktiga 60 sekunderna som möjligt. All right. Men som vi ser här, det här är ett härligt... du är live. det här är ett härligt litet häng då för studenterna. Ja. Och man kan dricka läsk också. Ja, det stämmer bra. Vad härligt. Ska vi se, är det någonting annat vi vill kika på? Hitåt kanske vi kan gå? väldigt fint har de pyntat det här. Det här är alltså ett... klassrum egentligen. Ja. Får vi? Hej. Vad är det? Vänta, jag kommer runt här istället. Vad händer här? Ni representerar Spotify. Det stämmer. Här har vi då en dance-off, så att den som får högsta score idag kommer att vinna ett par högtalare. Fina priser här. De är riktigt fina. Libraton. Sen har vi lite härliga andra priser och tredje priser. Det är powerbanks. Så att vill man visa sina danskunskaper kan man helt enkelt gå in här i Student Lounge och dansa loss och eventuellt vinna priser. Ja, kul, vad kul. Massa händer här alltså, jättekul. Vi har, som ni ser, massa tävlingar. Det jag tror